Öldags på Kurbes YouTube-kanal. Ölkanalen för ölnördar. Jag har dödat mig med en kebabtallrik och ni vet, den är så fettig och den är... Man blir trött av den. Den gör en trött och det känns så här om man behöver någonting i magen. Jag kan inte ta en Keller Beer för den är för mild på något sätt. Den är... En Keller Beer är god, men jag kan ta en pilsner, en torr trevlig pilsner. Eller så kan jag ta typ... Ja, man kan inte ta... En IPA kan man kanske ta. För den har skön bäska. Men sen kom jag på en ännu bättre från, som någon har tipsat mig faktiskt. Starks 88 på min kanal, han som lägger bra kommentarer. Han tipsade mig utav en acid trip förut. Och det var acid trip som ledde till att jag började beställa öl från Polen. För att jag hittade att de hade acid trip på deras sida. Så att jag passade på att beställa lite mer grejer. Och så bra, tack Starks för en bra tips. Den här heter då alltså Acid Trip, Walkabout. Och det är en sur IPA med Vic Secret, mango och kiwi. Så det är alltså en sur IPA tillsammans med humle. Alltså det kan inte bli bättre. Det enda bryggeriet som jag vet som gör det här i Sverige typ, som är kända för, det är Tempelbrygghus från Uppsala. De gör såna här... sura ipor med humle i. Och jag tycker jättemycket om dem. De är jättegoda ipor. Eller sura suröl. De kanske inte är de mest roligaste surölen. Men de är jävligt bra. Alltså de är goda. Och de är som de ska vara liksom. Lite humlade liksom. Det här kommer från Funky Fluid. Och Drop One Drop. Från Australien tror jag. Så det är ett polskt bryggeri. Med ett australienskt bryggeri. Bäst före 28.01.2023. Den här kostar 4,11 euro. Så ungefär 42 kronor. Kommer in på 6%. Och serveras vid 8-10 grader står det. Så jävligt bra pris. 42 spänn för en 500 liters burk. Och sen är svart med lite rosa neon. Ser bra ut. Och så står det lite så här: bitterness 2 utav 5. Ja. Vi ser vad det här. Jag kommer jämföra det här nu med Tempelbrygghus troligtvis. Glas, häll upp. Jag tror att det här kommer vara en Tempelbrygghus kvalitet. Kan vara riktigt nice det här. Ja, det finns lite sediment där i botten. Jag kommer göra en sån där. Ja, det är kraftig haze på den här. Mycket kraftig haze. Men jämfört med Tempelbrygghus, de är inte så här hazy. Sådär. Nu har man fått allt från alla kanter. Som sagt, det här var alltså mango och kiwi. Ja, med Vic Secret humle. Det här ser dunder ut. Ser ut som en hazy IPA. Två fingrar, tjock skumkrona. Ska se hur det ser ut i färgen. Ja, den ser lite mörk ut. Det är inte riktigt så här den ska se ut. Kanske om vi håller den så där då. Det är svårt att få rätt färg faktiskt. När man har så här vit bakgrund, det blir så här. Det blir knasigt. Men ungefär så ser den ut. Ungefär så. Den blev lite mörkare när jag har svart t-shirt på mig. Men den ser bättre ut än vad den gör på bild. Annars är den ganska mörk. Den är ju mörk-orange, lite åt det brunare hållet. Vi tar och doftar. Den ser jävligt fin ut i skumkronan. Så den doftar jättemycket mango. Och... jag får in lite kiwi där. Sen är den ju citrusig. Sen doftar den torrt. Det är trevligt. Det doftar torrt. Det doftar som att den är torr. Den här doftar perfekt för en flåtig kebabtallrik. Ja, det doftar mango. Det är ju kiwi. Och lite passionsfrukt. Det doftar torrt på något trevligt sätt. Vi dyker in och ser hur den här smakar. Skål. Yes. Yes, boss.
Yes, boss. Det här var riktigt jävla bra, utan att överdriva. Varför tycker jag att den här är jävligt bra? Det här är ju som tempelbrygghus. Extra mycket frukt. Det här är en tempelbrygghus med extra mycket frukt, jättemycket frukt, jättemycket sura, trevliga mangos och kiwi. Den här kiwin, alltså, man känner kiwin. Den här syrligheten från kiwin, den är så här lite stickig. Den är inte jättesur, men den är lite torr. Men samtidigt, den är väldigt fruktig. Den har en liten sötma. På grund av att den här mangon är ju även jävligt söt. Kiwin är ju jävligt syrlig och också så här lite stickig, lite så här hårig på något sätt. Lite så här brännässla typ. Den är lite torr och den har en surhet, syrlighet. Men jag hade gärna haft lite mer syrlighet på den här. Och gärna faktiskt lite mer humle, men den är jävligt fruktig. Perfekt till efter en kebab. En kebabjävel. Får döda bakterien också. Säkert var dålig hygien också för den här kebaben. Jag tycker att den här är fantastiskt bra. Är det godaste surölen? Nej, det är den inte. Är den jävligt god att dricka? Passar till fettig mat? Ja, det är det. Jävligt fruktig. Däremot, jag älskar Tempelbrygghusöl. Jag har gett dem kanske 3,25, 3,75 har jag gett Tempelbrygghus. Men det har hänt ibland att, du vet, jag får cravings av den. Och cravings, det är också plusbetyg för att då, det är någonting med den som gör så att den passar till din vardag, passar till din mat, passar typ, du behöver den. Till exempel, du kan inte dricka en sån här stout hela tiden eller typ en speciell IPA hela tiden. Till exempel, jag tycker om Brewings 100 serie IPA, men man kan inte liksom dricka den jämt. Men vissa öl kan man typ dricka ganska ofta. Och Tempelbrygghus är en sånt bryggeri som kan brygga såna öl. Den här, den är jävligt spännande, kul att dricka. 6%, de har verkligen fått upp en trevlig fyllighet. Men inte för mycket, den är fortfarande så här medelfyllig. Den är ändå så här fortfarande läskande på grund av att den är torr. Men den är jävligt fruktig och den är ju lite söt, så det är liksom sådär. Men den är fortfarande balanserad. Och den här Vic Secreten, den tar ju fram så här lite druvor, lite så här ljusa bär, ljusa frukter. Det är en bra humle faktiskt, jävligt bra humle. Men jag hade gärna haft, alltså jag vet inte, de försöker inte göra de här beska, jag förstår det. Men de har gjort den här jävligt bra. Men jag tror att acid trip, att det finns kanske andra. Om det finns kanske någon annan typ av humle, kanske inte Vic Secret, men typ någon annan typ av humle som kanske tar fram torrhet, men kanske en lite mera beska. För att det skulle, på något sätt, den här surölen skulle inte vara fel med lite mer beska. Men den här är jävligt god måste jag säga. För mig är det här i alla fall en cool beer approved. Acid trip. Walkabout. Sour IPA. Sour. Jättebra öl faktiskt. Det här är en jävligt bra öl. 42 spänn. Lägg på en euro på frakten också blir det. Jag beställde ju 16 öl. Och så vart det 16 öl plus 16 euro någonting i frakt. Så att jag har räknat ungefär en euro per burk då. Så att 52 spänn blir den här. Och jag kan säga så här, fan, det här är, det är faktiskt värt. Du får en halv liter, en jävligt bra öl. Den är faktiskt bättre än Tempelbrygghus. Det är den. Men de här har nog satsat på mera ingredienser. Mer utav allting. Och Tempelbrygghus, den är lättare, mer crisp. Lite mer torrhet. Lite mer lättare kropp. Inte så jättefruktig, men den är humlig så att den har en skön beska. Den här, den är tvärtom. Den har jättemycket fruktighet, den har lite sötma. Den är ganska fyllig, men ändå samtidigt törstsläckande. Den är inte så supersur, men den är sur. Och den är torr, men inte jättetorr. Jävligt bra öl måste jag säga. En jävligt bra suris. Tack Starks.
Ni ser, jag är törstig. Jag har redan bestämt den. Den får en 4,25. Jag har landat, jag tänkte hela tiden, jag bara, det här är en 4, den är 4,25, den är 4,25. 4,25, det är mycket väl godkänt minus. Jättebra betyg. Cool beer approve. Acid trip. Acid trip. Det är som att du har tagit LSD. Den här är dunder. Och, den innehåller laktos. De la i lite ljug också. La i lite ljugmedel. Jag brukar kalla laktos för lite ljugmedel. Det är därför den fick så här lite extra bra mouthfeel. Walkabout to Sour IPA. Riktigt bra. Collaborated with One Drop Brewing from Australia. Together we came up with latest acid trip series release Walkabout in a Sour IPA, which in which we blended juicy mango and kiwi and a solid Vic Secret variety dry hop. Ja, jättebra. Jättebra. Som sagt, jävligt bra, enkel att dricka. 6% känns inte alls superbra hinkability. 4,25, mycket väl godkänt minus. Det var allt för mig. Tack för att ni tittade och skål på er där hemma. Hej då.